Ja, det var... Till och med Jeanette var nöjd idag med min vals, så då... Det säger inte lite. Plötsligt händer det. Ja. Så njut, så imorgon börjar vi om igen. Ja, men det kanske är den här vilodagen som gör det. Ja, Jeanette funderar på om det till och med är så. Vad är det som gör att det går bättre nu? Jag vet inte. Jag tror det är att du hittar tillbaka lite till glädjen och kunde njuta av att stå på dansgolvet idag. Ja, jag har inte smält det riktigt än, så jag får analysera det i natt här och fundera på. Men en bidragande orsak är definitivt att tagga ner lite på träningen och vila lite bättre. Och kanske träffa de som ger lite en... Nu ger du också en energi såklart. Vad vill du säga? Familjen kanske är en annan typ av energi. Ja. Man behöver både och. Ja, absolut. Ja. Så att, jag är jättenöjd. Det var den bästa dansen i valsen som Gunde gjorde idag på livesändningen. Så att, det var skönt att du tajmade in då, Gunde. Ja. Vad härligt. Ja, det var bra. Och sonen i publiken? Förlåt? Sonen i publiken? Ja. Men vad var han sa där i slutet? Ja, jag hörde inte riktigt vad han sa, men... Han var lite stolt. Ja, precis. Om Jeanette är hård så är han nog hårdaste av dem i alla fall. Han kändes ganska tufft. Ja, precis. Blåd på sin far kanske. Men apropå tufft då, vad säger ni om juryns ord? Ja, för våran del så gick det ju bra idag. Men det var väldigt många toppar. Ja, väldigt många toppar och dalar idag. Jag vet inte om de har... De hade så väldigt olika åsikter. Från 5 till 10 i samma... Ja, det är lite oklart. Hur tolkar man det där då? Ja, hur ska man tolka det? Du som har varit med, Jeanette. Svårt. Jag tycker det är svårt att se från en 5 till en 10. Om det var 7-8 till en 10. Men det är ganska stort. 5 poäng. Jag håller inte riktigt med dem där. Nej, jag förstår inte riktigt hur stor skillnad det är mellan en 5 och 10 kanske. Så jag kanske inte ska uttala mig så mycket, men... Att det skiljer så mycket är ju väldigt ovanligt. Mm. Det har vi inte sett förut i alla fall. Det har nog aldrig hänt, tror jag, Lestens, att det var ett sånt gap. Men vad tar man med sig från det liksom? Ja, vad ska man? Man får ju ta med sig 10 om man får en 10, tror jag. Det skulle jag ha gjort. Ja, bara fokusera på 10. Ja. Hur laddar ni upp den här veckan som kommer? Får du åka hem igen? Ja, fast innan jag törs åka hem så lär vi sätta nästa träning imorgon bitti så att jag kan slappna av lite sen. Jag har konstaterat att det är i alla fall bästa melodin. Att få med sig det hem och sen får det mogna lite. Mm. Är det söndag eller måndag då som blir? Då åker du hem antar jag. Åker hem på söndag den här gången. Ja, kommer tillbaka måndag. Mm. Vad gör du på den här lediga tiden? Nej, då är jag med min son och min man och mina två bonusbarn. Så då är jag med familjen. Då får man lite familjetid. Det är ju det bästa. Så tränar hon inledningsnumret utan mig. Ja, exakt. Precis. Och repa det. Det är egentligen dyr i synd om. Egentligen. Eller hur? Gud, vad skönt. Jag gillar det här.